ordovisium. För cirka 450 miljoner år sedan skedde den första av de 5 stora massdödarna. På den tiden levde de flesta livsformer i vattnet. Över 60% av de ryggradslösa arterna dog ut, vilket gjorde den här massdöden till den tredje största. Massdöden berodde förmodligen på en stor klimatförändring. Den gjorde att det bildades väldigt mycket is ibland och då sjönk havsnivån, och när isen smälte höjdes den. Detta gjorde att ekosystemen i haven rubbades och många arter dog ut. Forskare vet när de olika massdödarna har ägt rum med hjälp av fossilgap. Fossilgap är när det finns få eller inga fossil i ett visst sedimentlager i marken. Det är eftersom att större andel av arterna på den tiden utrotades. Det är precis som ett gap mellan 2 tidslager. Därför kunde man se att den första stora massdöden var vid övergången från ordovisium till silur.